Ja. Hej. Jag tänkte en sån här teorilektion. Igen. Och vi har ju gjort två stycken på piano. Och då var det C-durskalan. Och där var hemligheten halvtonsteg mellan tredje och fjärde och sjunde och sista. Och så G-durskalan. Samma tredje och fjärde, sjunde och sista. Det är alltså hemligheten med durskalor. Och idag tänkte jag att vi skulle gå igenom alla durskalor som finns. Och det gör man så här. Man börjar med en C-durskala. Så. Sen kan du ju kolla vilka tre klanger du får fram tack vare C-durskalan. C-durskalans toner varannan tills du fått ihop tre. Då får du en treklang. Okej. Jag ska höja lite igen. Men. Hur tänker jag nu? Jo. Varje sån här treklang kan man ju då vända på tre olika sätt. Så länge det är tonerna C, E, G, C, E, G, C, E, G, så är det en C-treklang. Så länge det är tonerna D, F, A, D, F, A, eller D, F, A, så är det en D-treklang. Så du har alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 treklanger som du får av skalan. Och varje treklang kan vändas på tre olika sätt. Och du kan ha tre olika bastoner. Okej. Men nu ska vi... Nu ska jag visa dig ett trix. Hur man kan lära sig alla durskalor. Och när du kan alla durskalor så kommer du att kunna alla treklanger. Och det finns ju 12 durskalor. Och det finns 7 treklanger. 12 gånger 7, det är 74, 84 va? 84 treklanger kommer du lära dig med hjälp av det här lilla tricket. Du börjar med en C-durskala. Okej. Okay. Sen kan du kolla vilka treklanger det blir. Men sen går du 5 skaltoner uppåt. Då kommer du till tonen G. Och då gör du en G-durskala. Alltså inte en C-durskala från G till G, utan en G-durskala. Och håller koll på det halva tonsteget. Mellan tredje och fjärde, sjunde och sista. Och sen kan du kolla vilka treklanger den skalan bjuder på. Och sen går du från G... 5 G-durskaletoner upp och då hamnar du på D.
Och då gör du en D-dur-skala. Nu flyttar jag det där D dit. Bara för att inte hamna utanför. Och då samma halva tonsteg. Och så kollar du vilka treklanger den skalan bjuder på. Och så tar du fem toner upp. Fem D-dur-skaletoner upp. Och då kommer du till ett A. Och då gör du en A-dur-skala. Och kollar vilka treklanger som den skalan ger. Och så fem A-dur-skaletoner upp. Kommer du till ett E. Och då gör du en E-dur-skala. Håll koll på det halva tonsteget. Mellan tredje och fjärde. Och sjunde och sista. Och då har du en E-dur-skala. Kan kolla vilka treklanger som blir. Och så fem toner upp. Då hamnar du på ett B. Och då gör du en B-dur-skala. Och titta vilka treklanger som den ger. Och så fem toner upp. Då hamnar du på fis. Och då gör du en fis-dur-skala. Och kolla vilka treklanger det blir. Och här är det lite teoretiskt konstigt kanske. Fis, det är ju ett höjt F. Men det kan också vara ett sänkt G. Höjt F eller sänkt G. Alltså den tonen kan heta både fis och gess. Så då gör vi en gess-dur-skala och det blir precis samma sak. Och så kolla vilka treklanger det ger. Och så fem skaltoner upp. Då hamnar vi på den där och den väljer jag att kalla för dess. Inte sis, men dess. Ett sänkt D. Och då får vi en dess-dur-skala. Håll koll på det halva tonsteget mellan tredje och fjärde och sjunde och sista. Kolla vilka treklanger som den här skalan ger. Och så från dess och fem. Nej, fel av mig. Så blir det. Då hamnar vi på ass. Och då får vi en ass-dur-skala. Och så kan vi undersöka vilka treklanger som den skalan ger. Och så tar vi fem. Skaltoner, fem ass-dur-skaltoner och då hamnar vi på S. Och så gör vi en S-dur-skala. Amen. Så. Och så kollar vi vilka treklanger som den kan ge upphov till. Och så tar vi fem skaltoner uppåt och då kommer vi till bass. Och då gör vi en bass-dur-skala.
oss och kolla vilka tre klanger som den ger upphov till. Och så fem bestdurskaletoner. Då kommer vi till F. Och så gör vi en F-durskala. Och kollar vilka tre klanger som det kan bli. Och fem F-durskaletoner upp. Och vad hamnar vi då? Jo, på C. Och det var ju där vi började. Nu har vi alltså spelat alla durskalor som finns. Och då kan du alltså lära dig alla tre klanger som finns. För att tre klanger är varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Ackord nummer två, ackord nummer tre, ackord nummer fyra, ackord nummer fem, ackord nummer sex, ackord nummer sju och ackord nummer åtta. Eller ett, för det är ju samma. Det här är lite jobbigt, men väldigt effektivt för att lära sig alla tre klanger. Och sen kommer jag ihåg att det går att vända, flytta den. Och så vidare, va? Tre vändningar på varje treklang. 12 skalor, 7 treklanger, 3 vändningar på varje och du kan ju också ha de tre vändningarna med olika baston. C som bas. Du kan ha E. Du kan ha G. Och likadant då i vilken skala som helst. Om D-dur-skala. Jag lite grann. Det här var en G-dur-skala. Det här var femte ackordet i en G-dur-skala. Första ackordet. Andra ackordet. Första ackordet. Femte ackordet. Okej, jag tror att vi stoppar där. Det här blev mycket. En kort repetition bara. Du, för att lära dig alla durskalor, börja med C. Spela fem toner upp, gör en G-durskala. Spela fem toner upp, gör en D-durskala. Spela fem toner upp. Nu flyttar jag för att inte komma ur bild. Gör en A-durskala.
spela fem toner upp, gör en E-dur-skala, spela fem toner upp, gör en B-dur-skala, spela fem toner upp, gör en fis-dur-skala, och så tänker du om och gör den till en gess-dur-skala, spela fem toner upp och gör en dess-dur-skala, spela fem toner upp och gör en as-dur-skala, spela fem toner upp och gör en s-dur-skala, spela fem toner upp och gör en bess-dur-skala, spela fem toner upp och gör en f-dur-skala, och spela fem toner upp, så är du tillbaks på scen. Och då har du lärt dig 12 durskalor och 84 treklanger. Som du sen kan vända på tre olika sätt och ha tre olika bastoner till. Det är mycket. Tack för idag.